med att utveckla eller jobba på ett problem. Man jobbar i 45 minuter och jobbar på det här problemet. Sen så ägnar man 10 minuter och sen 5 minuter på att byta på. Innan man börjar om så kan man få till det. Celler i ett koordinatsystem, hur de överlever och reproduceras och dör. Det ser ut ungefär så här. Så under den här dagen, det som hände det var att sätt att lösa problemet, datamodeller och metodik, det vill säga jobba testdrivet, acceptanstestdrivet, hur man lägger upp arbetssättet. Det fick en evolutionär spridning. Så att när man jobbade två, så de bra idéerna, de spreds vidare till nästa par. Och i slutet av dagen, då jobbade nästan alla på samma sätt och hade samma lösningar. Så man kan säga att det här liksom, idéerna, de spreds ungefär på det här sättet. Och då kan man ju undra, varför lärande? Och Arlo Belshi presenterade en experience report på Agile 2005 som heter Promiscuous Pairing and Beginner's Mind. Och där skulle han visa hur han ville maximera velocity i deras iterationer. Och för att göra det så experimenterade han kring hur de gjorde parprogrammering. Och det han kom fram till, det var att han prövade på, det var att testa om spelar roll vem som stannar, spelar roll vem som äger uppgiften, hur man väljer uppgiften som ska göras och hur ofta man byter vem som jobbar på uppgiften. Och det han kom fram till var att när den som kan minst om uppgiften stannar kvar och lär sig utav den som den får lära sig utav den andra i paret och sen roterar så att den personen som var där minst kortast tid får lära ut till nästa person, då gick det som snabbast. Och på den här lilla grafen här, så den tjocka linjen här, det är när den som är kan minst stannar kvar, och 100% betyder maximal velocity och här nere så betyder det antal timmar. Så mellan rotation. Så de fick max utväxling, det var på 90 minuter när de var ett 6-personers team. Den sträckande linjen är när man har en person som är kvar hela tiden som håller i uppgiften, som äger uppgiften och roterar in andra personer. Så det viktiga var alltså, det som gav stort resultat var också hur ofta man gjorde det, ju oftare man gjorde det nästan, och att man behöll den som kan minst och uppgiften så gick det som snabbast. Och det som händer är, beskriver han, är att det blir ett slags parnätverk med kunskapsöverföring mellan de som jobbar. Som när de som sagt jobbar på ett problem, hittar lösningar, bra arbetssätt, så sprider de sig vidare. Så plötsligt kan 4 personer de här grejerna, och sen 8 personer. Och förhoppningsvis behöver inte mer för att vara hela teamet. Så det går väldigt snabbt. Och den mest användbara informationen är den som sprids snabbast. För det är det första man berättar. Så här, kolla vad jag lärde mig här precis innan. Som vi kan använda oss av. Arlos förklaring till en annan hans förklaring till varför att han tror att det här gick snabbare. Det ligger i titeln. Och det är det här med beginner's mind. Och beginner's mind är alltså att man, genom att man roterar så här ofta, så hamnar man i ett tillstånd att hela tiden vara lite okunnig om problemet. Och därför så ser man så här, så man ser möjligheterna på vad man kan göra istället för
begränsningar. Man ser att ja, men jag har gjort det här och jag vet hur man fortsätter att göra det på samma sätt. Och jag tror att det kan vara en förenkling. Jag tror att man kan titta på theory of constraints lite också. För att titta på att det faktiskt är en flödesmaximering. För i theory of constraints så jobbar man med att ta bort flaskhalsar. Och en sån flaskhals som man faktiskt tar bort genom att rotera ofta och låta den som kan minst vara kvar, det är ju faktiskt kunskapsflaskhalsar. Så man ser till att hela tiden hålla en ganska jämnhög nivå. Och på så sätt liksom dela med sig av kunskapen väldigt, väldigt snabbt. Så avslutningsvis så vill jag säga att om då parprogrammering är att dela med sig av kunskap, och vi vet ju alla att dela med sig är att bry sig om, så måste alltså parprogrammering vara att bry sig om.